Hopp. Då är kameran igång här. Vi är ute och går på en väg. Det har regnat igår här så att sen har växt oerhört mycket. Det är inte många som kör här. Men skräm inte henne i onödan. Så. Det är lördag 19 juli, klockan är 16.50. Tanken är att vi ska gå till Gällen i Rogovi här. Nej, där är det Drobli. Och Drobli, okej. Jag sitter på din axlar. Är du säker på det? Gällen i Rogovi, det är när man går upp, du vet, där vi var med Chicks. Okej, okay, just det. Det är ännu längre. Det är inte många bönder som åker hit alltså. Det här, så här mycket järnväg var inte ens när jag var liten. Det var ju liksom en hel väg. Ja. Då var det ju ont om mark. Ja. Då brukade man även här långt på. Men nu är ju allt det här i träda. Se upp det. Det är brännässlor här. Wow. Ja. Titta. Jo, den inte. Det här någonstans vårat är. Det var en sån här glänta. Jag tror det är längre bort faktiskt. Titta lite plommon. Får man norpa någon? Testa. Vitt plommon. Den var rutten. Locka ner i ryggen. Ja, de är för mjuka. Ska jag prova en? Ja, de var inte så goda. Zdravo! A, ty si bol! Zdravo! Pa šeta nogi! Kde? Gå på kolla, det finns en sköldpadda där. Kom, gå på kolla på det. Så högt. Men majs, såna där grejer kliar ju. Ah, då neći. Neći. Idemo dalje. Da, ovo je to ne. Gdje
Gå ni där, där uppe så går jag här då. Jag går. Och verkar som det. I mitten i alla fall. Oj, det var mycket brännässlor. Här var lite plommon. Ja. De var goda. Perfekt smak på dem. De här små runda. Som är lite grön röda. Prova Felix. Mm. De där som är jätteröda, de är ju fullmogna, men... Här ser man vad vattnet har fortsatt fram. Oj. Ska vi se. Där höll du på. Efter den här öppningen här tror jag så, ungefär 500 meter fram så är vi framme. Om jag minns rätt alltså. Ja, men jag har så här superminne. Ja. Ja, det kan du göra, såklart. Oj. Vi är upptäcktsresande, eller upptäcktsforskare. Upptäcktsresande. Nu är Felix som leder här. Jerry, ja. Du var svåra. Ja. Det måste vara helt igenvuxen. Ja. Ingen som brukar det. Ja. Jag undrar om det är något av de här. Ja, det är någon, ja. Vad jag vill minnas så var så. Ingen äng längre. Mm. Ja, det var ju. Här. Ja. Ska vi dricka lite vatten? Ja. Ska jag stänga av? Jag tror nämligen att våra tre... Något av de här. Kan jag släppa dem och lägga ner dem? Så nej, kan... inte i det här gräset. Ja, det är ju gräs överallt. Ja. Ska vi gena då? Vi genar tvärs igenom sådär. Nej, det går inte. Nej, det har något sådant. Han har något sådant. Men lägg dem här då. Nej, de vill i skuggan. Det ja, var har vi den skuggan någonstans? Jävligt. Ja. Jävlar. Vi går backa lite grann, lite längre ner, det är skugga på vägen där. Där. Vi går ner här. Men jag kan inte hålla i båda i det. Kom, vi går ner här. Här ställer vi oss. Här är skuggan. Här är bra. Nu stoppar vi inspelningen. Det har gått 10 minuter. Klockan är strax 17. Lördagen den 19 juli år 2014 i Tjeckminska urskogen.